Thomas, för oss som inte känner till Botten Exploration sedan tidigare, vad gör ni för någonting? Botten Exploration är ursprungligen ett prospekteringsbolag som nu har tagit klivet till att ha ambitionen att starta faktiskt Sveriges nästa guldgruva. Och jag tror nog, tittar vi gruvbranschen generellt sett, så kan vi vara det bolag som faktiskt är närmast en gruvstart i Sverige för tillfället. Närmast produktionsstart ligger i Fäbodtjärn. Vad är det som återstår att göra där? Vi håller på med miljötillståndsansökan. Det är en långvarig process, men i och med att vi hade lite provbrytning och tester i Boliden Rönnskär så har vi gjort vissa förändringar i layouten, även tekniskt, som ska komma med i en sån ansökan. Så den ligger på bordet att få klart. Sen så självfallet är det väldigt intressant och viktigt att resultatet från testerna i Boliden Rönnskär kan komma, och vi har ambitioner att diskutera vidare med dem för att få en intresseförklaring som vi har förhoppningar att kunna få med i en miljötillståndsansökan. Och kan du berätta lite grann om alternativen för anrikning? Vilka alternativ är vägen idag? Vårt alternativ ett är ju såklart att kunna leverera till Boliden Rönnskär. Det är spåret som vi känner är mest gynnsamt både för oss själva, och vi tror även att det kan vara gynnsamt för Boliden. För det betyder att den kvarts som vårt guld sitter i, den kan Boliden använda som produkt. Man köper kvarts idag från importera det. Istället så kan de köpa den kvartsen från oss, och som så grädde på moset så innehåller det även guld, silver och koppar. Så att det är vårt huvudspår. Sen så finns det i området, vi ligger väldigt bra till i guldbältet, så vi har 13 mil ungefär till Dragon Mining som har ett anrikningsverk. Vi har ungefär 13 mil både till Björklasgruvan och Boliden själva som också sitter på anrikningsverk. Så det är också alternativ som vi överväger, men i dagsläget så är Boliden Rönnskär det huvudspåret. Alternativ tre, det är då att ha anrikning på plats i Vindelgransele. Och det är egentligen det sämsta alternativet, för det är både högre investeringskostnader och det gör även att vi behöver ta ett större område i anspråk för avfallsdeponier och liknande. Och de andra alternativen är mer gynnsamt för miljön och även för att snabbt kunna komma till kassaflöde. Den indikerade guldhanten anses vara 8,5 gram per ton med tillgångar på 111 000 ton. Kan vi få något perspektiv på det? Kan det indikera någon lönsamhet? Ja, lönsamheten kan jag inte prata så mycket om, för vi följer vissa regler som är uppsatta av Svemin och hela branschreglerna. Däremot så håller vi på med en genomförbarhetsstudie där vi kommer presentera hela projektet i detalj, och i den så kommer vi även visa på lönsamhetskalkylen och där man då visar vilka antaganden vi baserar kalkylerna på. Tittar vi haltmässigt så är det ju av ett väldigt intresse att för det första 8,5 gram per ton är väldigt höga halter historiskt sett om vi pratar Sverige. Tittar vi på de halterna som vi fick från provbrytningen nu och testerna Rönnskär på 7,44, så är de egentligen ännu bättre, för det är från en brytning av 2000 ton som då även genererar viss gråbergsinblandning, och just de halterna historiskt sett i Sverige är det inte många som har fått ifrån brytning. Jämförelsevis kan vi säga Björklasgruvan som bryter på halter under 2 gram per ton. Hittills har ni klarat er bra med en låg burn rate, men hur kommer kostnadssidan att utvecklas när arbetet med produktionsstart intensifieras? Det beror ju på lite utfallet av våra alternativ som vi överväger. Får vi huvudspåret att kunna gå i lås med Boliden och Rönnskär så ser vi inga som helst ökningar i vår burn rate. Vi kommer titta på att vi kommer gå under jord och arbetet kommer utföras av entreprenörer. Så det kommer ligga som en krona per ton i kostnad egentligen. Vi kommer kanske behöva ha någon som har huvudansvaret vad det gäller arbetsmiljö och miljöfrågor och sådana saker. Så det gäller att ha några personer som är närvarande på plats. Men vi kanske pratar om en, två, tre personer max. Utan spåret är att det här ska skötas av entreprenörer och sen har vi någon på plats. Sedan emissionen under 2017 står ni välkapitaliserade. Är tanken att brytningen i framtiden helt ska finansiera prospekteringen? Det är tanken. Vi kommer i första läget som är, vi lägger krutet på Fäbodtjärn som vi nämnt, och vi kommer komma igång att generera ett kassaflöde där så att vi kan stå på våra egna ben. I den första huvudsakliga biten i vår prospektering då kommer självfallet vara gruvprospekteringen. Vi har en indikerad tillgång som går ner till 100 meter.
Men sen så har vi även en antagen tillgång från 100 meter ner till 260 meters djup. Och den kommer vi sätta igång och prospektera så fort vi har kommit in i malmen och det blir billigare borrmeter så att säga när gruvan är i drift. Och tittar vi i framtida prospekterande områden så det är absolut ambitionen att det ska kunna finansieras av eget kapital. I februari kommunicerade ni att det blivit beviljade förlängning av Stenberget 3. Hur funkar det med ägarskap och prospektering egentligen? Det är lite komplicerat, eller komplicerat är det inte, men alltså man får ju tillstånd av Bergsstaten. Och det är uppdelat i fyra olika faser. Det är från år 1 till 3, år 4 till 7, år 8 till 10, år 11 till 15. Och i varje fas så kräver Bergsstaten att man ska göra x antal arbeten och man ska även kunna se resultat av de arbeten som man har gjort. Så tittar man i början på år 1 till 3, ja då är det inte speciellt mycket. Då ska man gå igenom historisk data. Vilken typ av prospektering kan ha skett tidigare? Sen så ställs kraven högre, högre, högre och då ska man börja borra, man spenderar mer pengar. Plus att målet är då att upp till 15 år så ska du nästan kunna garantera att du har en bearbetningskoncession på plats. Och först då ger du då som bolag rätten till att utvinna det som en gruvfyndighet. Stenberget 3 låg då på år 11 till 15, vilket betyder att vi har lagt ner omfattande arbeten i det. Fäbertjärn låg där, men vi har även andra intressanta mineraliseringar i området som vi tror starkt på som att kan utvecklas till bearbetningskoncessioner. En viktig faktor inom prospektering är ju som bekant teamet bakom. Vad kan du säga om Botnias team? Vi är ett litet team och det är en del gamla rävar, men det är ett fantastiskt team. Vi har två av de absolut bästa blockletarna. Blockletning är lite unikt i Sverige, men det är tack vare att vi har inlandsisen som har fört med sig lösa block som har kommit upp ur jorden. Och de här killarna, att kunna hitta dem, analysera dem och se att de rullar långt eller kort och var de är fantastiska. Vi har en chefsgeolog som har otrolig kunskap. Han har varit på Grönland i en herrans massa år. Han har jobbat med Agnit och Eagle som då också har en fyndighet i närheten vad det gäller guld, så att han är oerhört kunnig. Sen har vi en väldigt kompetent och liten styrelse. Vi sitter styrelseordförande med Per Lindvall som har suttit som gruvchef både i LKAB och i Boliden. Han jobbar nu med Kaunisvaara-projektet. Vi har Bengt Ljung som startade bolaget. Han har varit i gruvbranschen i stort sett hela sitt liv, fast mer på maskinsidan med Nitro Nobel, Atlas Copco och allting. Så den ingången med kontaktnätet, han sitter med Svemins styrelse. Vi har Per Weihed som är malmgeolog, en av de kändaste professorerna i världen egentligen. Vi pratar den här och med den här kombinationen tillsammans att kunna lyfta då, se möjligheterna och även att vi ser att det finns väldigt oprospekterade områden också, men det finns en potential framöver också. Sen att hitta guld, det gör man inte bara över en natt, utan det kräver hårt arbete och både en hel del tur och skicklighet. Avslutningsvis då, vad har ni för mål under 2018? 2018, det är såklart att äntligen få in vår miljötillståndsansökan och sen så då kunna få till någon avsiktsförklaring eller intresseförklaring eller liknande med exempelvis då Boliden Rönnskär. Sen är egentligen det stora målet är 2019, för vi ser att i bästa fall så kan en miljötillståndsansökan ta ett år. Så när vi väl får in ansökan så kan det bli mycket hanteringstider och det kanske kommer frågor som ska besvaras. Men det viktiga är att kunna komma in med en så bra komplett ansökan som möjligt. Och vi ser med det här spåret med Boliden Rönnskär så hoppas vi att vi kanske kan få ihop få ett tillstånd på ett år. Och då har vi inte stött på några problem. Och i sådana fall så skulle vi kanske kunna komma igång 2019 och bryta. Och får vi en bra lösning med anrikningsprocessen, till exempel skicka till ett smältverk, så kan vi även då få in kassaflöde 2019. Så att 2018, göra klart ansökan och sen så hoppas vi på att vi har vädrets makter med oss, att vi får det klart till 2019 med tillståndet. Tack för det och lycka till! Tack!